Vi har ju performanceversionen här med lite fetare däck, lite bättre... Hur mycket snack Alrik? Kom igen nu! Vi har Brembo-bromsar. Vi lägger ner det här. Ja, det här är ingen idé. Det är helt tydligt att den här bilen vill inte vara här. Polestar visar framfötterna. Köra upp en bil åt er. När ni vill, var ni vill. Boom, säger det. Ja, men det är en helt annan bil än i Göteborg. Det känns bra! Ser det bra ut tycker du? Jag tänker lite grann. Tomte. Är Polestar 2 den första bilen som verkligen förstår dig? Hej Google! Jag svettas. Den vanligaste orsaken till överdriven svettning är överaktiva svettkörtlar. Då svettas du mest på handflator. Välkomna till ett fantastiskt avsnitt av Förnuft och känsla med Alrik Söderlind. Och Peder Karlsson och Polestar P2. Polestar P2. Nyheten, den svensk-kinesiska nyheten. Vi körde faktiskt den här bilen för en vecka sedan redan. Första gången. Ja. I Men Göteborg. det gick sådär. Ja. Ja, vi hade lite otur med materialet. Ja, det var lite vätskenivå på kylningen av batterierna som inte... Ja, som inte var 100. Men nu är vi tillbaka. På Ösvering. På Ösvering. Hemmabanan. Polestar visar framfötterna genom att säga så här. Ni hade lite otur i Göteborg. Vi fixar det genom att köra upp en bil åt er. När ni vill, var ni vill. Boom, säger det. Så är vi på vår hemmabana Ösvering med den här pärlan igen. Nu ska den få bekänna färg ordentligt. Ska se hur snabb den är. Vi ska se hur snabb den är. Yes. Vi ska se hur mysig den är. Ja. Vi har med oss rekvisita för att testa. Det här kommer bli en bra dag. Absolut. För första gången i världshistorien så är det inte totalt solsken när vi är här. Det är konstigt. Ja, men det är för att Bodilsfulla är med. Och då blir de så varma. De vill inte ha sol. Nej, de vill inte ha sol. Du, ska vi sätta fart istället för att snacka Vi skit? hoppar tillbaka till gamla, det som hände för en vecka sedan. Han kan göra det utan att du står och viftar. Det där hjälper inte. Men vi är i alla fall på Team 13, Göteborgs go-karts centrum kan vi säga. Fin bana. Jättestor fin bana, vi ska köra den här. Det är alltså första körningen av riktiga bilar. Ja, det är det. Whatsoever. Ja. Polestar 2, den ska konkurrera direkt med Model 3. Det blir jäkligt spännande. Ja, vad kostar den? Den här kostar Performance 719 000. Ja, det är kanon. 408 hästar, 660 Newtonmeter, 4,5 till 100. Ja, det räcker. Vi ska ut och köra den här på banan som vi alltid gör. För att känna på den lite. Tiden blir lite irrelevant. Men vi vill känna hur den känns. Ja, vi måste ju köra på banan. Ja, vi måste köra på banan. Så enkelt. Och vi måste köra på go-kartbana. Ja, det är viktigt. Det blir inga bättre, finns det bättre häng med banor. så ser vi om Kina-Sverige har skapat något bra eller något dåligt. Vi har ju performanceversionen här med lite fetare däck, lite bättre... Hur mycket snack Alrik? Kom igen nu! Vi har Brembo-bromsar, vi har Öhlin-stämpare, vi har alltså the shit. Som ju var sån här tokregn också. Ja. Vi tar ju bort det här sportläget tror jag. Ja, det gör vi. Oh! Du. Den kasar. Ja, men alltså. det spöregnar och du Jag kör vet. som en jävla vilde. Oj, nu hugger den. Det går inte att köra med systemen på kan jag Nej, men det garantera. går inte att köra utan dem Oj, heller. oj, och det går visst det. Nej. Lite understyrt. vad den Oj, vad understyrt. Herregud. Ska vi ta ett varv till och så känna på det? Det är obehagligt. Ja, jag vet. Assistans vid kollisionsrisk. Ja, den sätter vi på. Oh! Sådär, ja. Nu drog den åt bältet, jag inte får någon luft. Det släpper vi aldrig. Släpp inte! Jag får panik. Släpp. Kylsystemservice krävs. Kylsystemservice krävs. Har vi- Efter 1 minut på banan. Ja, vi kan inte tusan heller serva bilen. Ja, håll i det för nu kommer det gå åt helvete. Den vill inte drifta riktigt. Nej. Oj, nu la den av. Alltså sportläget klipper ur. Det är ju någonting. Antispinn tillfälligt. Så fort den spinner så slår den av sportläget. Ja, men det kan inte vara korrekt. Alltså den vägrar att spinna. Slå in sportläget. Ja, men tusan. Bra. Fläkt. Och där vill Oj. den inte bromsa heller. Nej, jag tycker vi kör av nu. Kör av. Vi, Det är ingen idé. Det är helt tydligt att den är inte här gjord bilen för- vill inte vara här. Nej. Vi hade ju problem med att sportläget hoppade ur. Att man kanske måste ha en väldigt specifik körstil för att den ska bli, så att säga, att gå som den bästa, precis som Porscharna. Att man måste köra försiktigt. Men att man måste köra på ett speciellt sätt för att den ska bli, så att säga... Att ge på gas väldigt sent. Ja, typ. Så här, det är svårt att bli så här totalt aggressiv i en bil som är så jävla tyst. Tyst och tung. Ja, nu känner jag att den är lite för lätt nästan. Då kan du få fast. Kan jag få fast styrning? Ja, visst. Där kan vi se. Så, nu är det fast. Nu är det tyngsta Vilken utgång där.
Vilken dynamik. Det här går ju bättre än Göteborg definitivt. Du, skulle jag bara hålla mig och köra så här lugnt så skulle vi få till värsta jävla banrekordet, känner jag. Den bara flyter på nu, känner jag. Det går bra. Oj, titta. Där fick vi lite... Det är nästan som den svängde med där med Ja, bakvagnen. ja, faktiskt. Eller hur? Det var nästan som att Fan, det här går ju bra. Det blir jättefint. Och ingen lampa som lyser. Jag tycker att den är övervarm och sportläget ligger kvar och det går kanon. Ja, men det här går faktiskt. Ska vi stanna innan du börjar överköra? Innan jag börjar överköra. Herregud. Nu kör vi sportläget på klara, färdiga, gå. Accelerationen är inte så här som man Nej, det är inte som man storknar. kissar i brallan, Nej. det är det inte. Och det går väldigt tyst. Ja, det går väldigt tyst. Hur känns styrningen då? Ja, den känns bra. Det känns... Den verkar väldigt balanserad den här bilen. Ja, men faktiskt. Alltså på riktigt. Och så lite bus där Ja. också. Och nu börjar det skrika däcken. Du har fått upp lite temperatur nu i Ja. framkörningen. Nu börjar den slänga. Ja, vad fan. Och du Det är en helt annan bil än Göteborg, Den kan jag ska säga. ju slänga med baken ju, eller hur? Ja. Fin ingång där i kurvan. Och sen så har vi då... Ja, men det hasar på. Går nästan på banan hela tiden. Där! Boom! 43,55. Fan, det är bra. Det tycker jag vi ska vara nöjda med. Det ska vi vara väldigt nöjda med. Det ska Polestar också vara nöjda med. Jag gör tummen upp här till utvecklingschefen. Det känns bra! Ser det bra ut, tycker du? Vi ser proffsig ut, va? Apex, varenda Apex sitter som en smäck. Han vågar inte säga emot. Han sitter och tänker lite grann. Tomte. Ja, precis. Men- Vilken jävla soppa. Japp, men det gick ju bra. Bilen Vill fixade du det. känna på? Ja, jag måste få känna på den. Den är väldigt, väldigt snäll att köra. Ja, men det är den Jag faktiskt. tror det är den snällaste bilen vi har kört här. Ja, det är det. Och det betyder... Och en den bil- där, en du bil ska som inte är köra snäll- på den här curbsen. Har du... Nej, jag körde inte på curbsen. Det... Nej. Det var Herregud. inte Det curbsen. flyger betongdelar när du är Nej, ute det och var kör. förra gången. Åh, Oj. det är himmelösterona. Det är helt otroligt. Jag försöker bara se om det går att provocera. Jaha, jo. Eller hur? Det måste man göra. Ja, självklart. Ja, det måste man göra. Ja. Det är mitt jobb att provocera bilar. Det är ditt jobb att provocera lite. Ja. Bilar, Arman. Ja, bilar. Du provocerar Oj. människor mer. Ja, det har du rätt i. Nu är han stolt över dig, Ralle-Kalle där borta. Ja, Oj, nu drog han om. Ja, nu drog han åt det. Nu Titta, sa- nu sa bilen, nu får du fan skärpa dig. Det tog ett halvt varv. Och sportläge slog ut. Åh jävlar vad det drar åt bältet alltså. Shit. Men alltså den här är väldigt, väldigt välbalanserad. Lättkörd, smidig. Ja. Känns inte så tung som Den är snäll och jag är så glad för Polestars skull att de Ja, kom jag upp med med. bilen. Det Vilken blir skillnad. helt annan bil. Helt annan bil. Bra jobbat Polestar. Den här bilen känns faktiskt, om man brukar säga att en bil går som en stryka Ja. på vägen. Ja. Den här gör ju det, för den är så tung, men sen går den vansinnigt stabilt. Ja. Så att enda bil jag kan säga att 43,50, den ligger bra till med den tiden också. de här ventilhattarna är väldigt snygga. De får man om man köper på performance-paketet och också Bremma-bromsarna. Men det man får, det gömmer sig här bakom, som är framförallt, man kan ställa om Öhlins-dämparna i 21 steg. Man måste in med armen här under och så vrider man. Man ska faktiskt vrida ner till 0 först och sen så väljer man då hur hårt man ska ha det. Det är ganska bökigt och samma sak är det där bak. Så det är ett stök, det kommer ingen göra i verkliga livet tror jag. Tror du Det inte? går att göra, men nej, jag skulle inte satsa på det där. Det ultimata testet, jag tjatar om det i varenda avsnitt. Jag kan inte ha den här bilen för mina hundar får inte plats. Jag kan inte göra så, jag kan inte göra så, jag kan inte göra så. Nu har vi dem med så att ni får se vad jag menar. Bodil, Svullo. Får de plats i nya Polestar 2? Vi demonstrerar. Upp! Så ja, precis. Hoppa in. De är så ivriga att åka. De är vana att bli lämnade. Ja, precis. Så Man får in dem och matkassar. man faktiskt. kan stänga luckan också. De känns inte Ja, vi för. testar. Vi provar. Duckad Bodil. Så. Titta. Ja. Gör vi så här då? Hundarna vill ut, Henrik. Ja, de vill Hur gör vi? Vänta, det kanske finns någon knapp här. Finns det inte en sån här liten svep? Det gör det inte. Kan man inte öppna luckan därifrån? Där finns den. Vad hittar du den? Under kofångarna. Jaha, var? Där.
gummi där. Jaha, där! Vad fan! Okej. Hur känns det? Och här kan vi ha... Man skulle kunna spänna fast den där också, eller hur? Ja, titta. Svullo är jättenöjd. Ja, det här var inga problem i alla fall. Inga problem. Tack för hjälpen. Tack ska du ha. En stor fördel med Polestar är ju att den har dragkrok. Och den får dra 1500 kilo. Elektrisk. Trycka en knapp här. Så kommer det ut. Så. Alrik, vi sitter i Polestar 2. Här, den är fin Volvo, nästan Volvo. En el-Volvo eller en Polestar. Får man säga Volvo? Nej, det får man inte. Det får man, men det gör vi i alla fall, för det är en Volvo. Ja, det är en Volvo. Man har bara bytt. Den här visades som konceptbil, som en Volvo. Vet du vilken jag tycker den liknar? Ja, jag vet det. Saab. Saab, ja. Den ser ut som en Saab. Ja, men jag håller med. Och det är lite häftigt ändå att Saab har kommit tillbaka, kan man nästan säga. För... Och! Har du sett loggan? Ja, det måste vi visa. Här är DS-loggan och sätter man bara ett litet streck där så blir det en DS-logga. Ja. Men det var inte det så. Undrar om de tänkte på det. Prata Saab här nu. Vi pratar Saab. Ja, den är väldigt lik en Saab 9.5 eller? Vad är det för Saab? Ja, den är lik en Saab i alla fall. Den känns Skitsamma. som en Saab och det är väl det som är lite häftigt, att den ska vara lite mera vågad än Volvo. Ja. Man ska ta ut svängarna. Det är bra att man inte har exakt Volvos interiör. Ja, men det är väl toppen det. Ja, det är toppen. Och jag gillar verkligen inte när de här jävla bilarna bromsar åt den. Ja, men det tycker jag är Nej. jättebra. Jo, det är så bra. Nej. Jo, man får mycket, det är som att köra bilbana. Man släpper upp och så bromsar den in och man får en sån skön harmoni i Ja, men man körningen. så här vill rulla ner för backen här till exempel. Ja, men det går att ställa om. Du kan ta av det där. Ja, men jag gillar det inte. Men sen så kan man... Jag kan väl få gilla, jag kan väl få gilla vad jag vill. Ja, absolut, och jag kan gilla det jag vill. Har vi några frågor? Ja, Peder, skulle du gilla den här mindre om den heter Tesla? Frågar Josefin. Vad sa du? Skulle du gilla den här bilen mindre om den heter Tesla? Det var en samvetsfråga. Ja, det var en samvetsfråga. Och den Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror Du är inte det. vidsynt. Jag är mer vidsynt än vad jag kanske framstår. Jag skulle nog ha gillat den här lika lite eller mycket. Okej. Nej, men jag vill nog kanske att det ska gå bra för ett svenskt varumärke. Jag vill nog att Polestaren ska vara bättre än Teslan. I grund och botten. För att det är svensk anknytning. Det är ju man är väl patriot någonstans. Det är svenska ingenjörer som har tagit fram Ja, det och här. då vill man ju att det ska vara bra. Det vill man absolut. Ja. Och det behövs ju bra konkurrenter till Tesla också. Ja, precis. Det skulle vara bra om någon konkurrent kom och gav Känner något du fjädringen här nu? Vad tänker du på? Känner du på? Här. Ja. Vi sitter och hoppar. Ja, det gör Alltså, vi. vi sitter och hoppar. Ja, det har du fan rätt Jag i. trodde att den här bilen skulle vara väldigt liksom, Du kan du stänga lugn av den här och jävla fin- bromsgrejen för jag får panik på det. Lugn och fin körning. Ska jag fortsätta köra rakt fram eller vad fan ska jag? Nej. Men hur Nej. känns interiören? Hur känns byggkvaliteten? Den är också väldigt avskalad. Ratten, nu jämför jag lite grann med Tesla, så tycker jag den är mycket bättre än Teslas ratt. Faktiskt. Men hur känns kvalitetskänslan? Ja, och vad fan. layouten? Och, alltså, hur mår du när du sitter bakom ratten? Jag kan säga en sak som jag stör mig på. Det är samma i de andra, i Tesla till exempel. Där de har en stor skärm, jättefin här, med massa grunker på. Just. Varför kan man inte integrera den? Det här ser ut som man har tagit en iPad och liksom skruvat dit den. Man har lutat den mot Ja. interiören. Varför ska det vara så? Varför kan man inte integrera saker ordentligt när man gör en sån här bil? Det finns ingenting som säger att man inte bara kan göra något snyggt av det. Liksom det värsta mellanrummet här, det är som att den är löstagbar så man skulle ta in den på Man tar med kvällen. sig den. Ja, Ja, det känns men så. det är ju inte så. Nej, det är inte så. därför är det helt meningslöst. Integrera skiten ordentligt istället. Ja, priset. Ja. Vad tycker du, Alrik, när du tittar på den här bilen? Är det en 750 000 kronors bil när du sitter i den? Alltså, den är ju lite som min BMW, den understated. Den BMW? BMW? Ja. Kan någon tittare på något sätt tala om någon annan än Alrik uttalar BMW på ett sättet som han gör? BMW. Vi måste få honom att säga det spontant. Ja. Okej. BMW. Ja, Och så ser det exakt likadant igen. jag tycker den är trevlig. Den är inte Ja, men blingig. är den för 750 000 trevlig? Alltså, den känns inte superpåkostad. Och det här är en mellanklassbil också. Så att den är... Ja, men en mellanklassbil för 750 bananis. Och baksätet är faktiskt helt okej.
Tycker du inte det? Vad säger du? Regissören. Jo, men Regissören, ge Du sitter ju där. Regissören, ge ett omdöme på baksätet. Jag tycker väl det är faktiskt helt okej. Utifrån sett så tycker man att det ser lite ut, men man sitter hyfsat skönt där. Ganska upprätt i rygg. Sen är det lite det här under peders. Får jag inte riktigt in fötterna. Men du har ju rätt bra lårstöd också. Ja, jag trycker ju mina... Nej, jag känner ju inte av det alls. Det är ganska kort här faktiskt. Jag sitter på centimeter ovanför. Okej. Ja, nu har du fått tillräckligt med utrymme. Tack ska ni ha. Komfort, ljudnivå, vägljud frågar man här. Alltså fjädringskomforten Den var inte riktigt blev det hundra. inte 100 med de här Polestar-dämparna. Det blev för styvt. Däremot ljudnivån tycker jag är bra. När man kryper runt här hörs ju ingenting. I vissa elbilar så låter det så här som att man kör en gammal spårvagn, låg spårvagn. Den känns mer välbyggd tycker jag än Teslan. Ja, men det tycker jag med. Jag tycker kvalitetskänslan är högre. Den är högre. Och Men du, det här, nu vart jag arg. Känn på den här kanten. Grader, ja det är hårt här. Det är ju värsta kanten. Ja, man kan man riva sig eller klia sig kanske. Ja, men det kanske är en klikant. Varför har man den? Det här var väl inget? Det var inget premium. Varför måste alla envisas med att de ska säga att bilarna är så jävla sportiga när de inte är sportiga? Ja, jag stör mig på det. Jag håller med. Kan man inte bara ha, vet du vad, det här är en bekväm bil. Ja. Det här kan du mysa runt i. En Citroën, de brukar vara sådana. Ja, de är liksom soffiga inga ambitioner. För det känns som att man vill vara något man inte är. Och ärligt talat, vem kör extremt sportigt med sin vanliga Nej, gruppstil? det är ju inte någon som gör det. Nej. Så att jag fattar inte den här sportigheten riktigt, vad de är ute efter. Tack vare naturlig språkigenkänning är Polestar 2 den första bilen som verkligen förstår dig. Det står i Polestars pressmaterial. Ja. Och Känner du att den förstod dig? nej. Nej. Jag är ju jättemycket emot sån här röststyrning. För jag tycker det funkar så dåligt så sällan. Och det är skojigt att de säger att en av de här köpskälen till den här, för det är det första som har Android-systemet med Google Assistent och alltihopa. Och det ska vara ett av skälen till att köpa den här bilen. Och att man ska vara lojal till varumärket. Hej Google! Jag svettas. På webbplatsen 177.se säger de: den vanligaste orsaken till överdriven svettning är överaktiva svettkörtlar. Då svettas du mest på handflatorna, på fotsulorna eller i armhålorna. Jag trodde den skulle sänka temperaturen. Det trodde jag med. Överdrivna svettkörtlar. Du vet vad du har. Jaha. Kan man sköta några kommandon i bilen med det där? Okej, Google, sänk temperaturen i bilen. Okej, sänker temperaturen med 2 grader. Ho! Ja, bra. Så man måste säga rätt saker. Ja, men hur fan ska man veta vad som är rätt och fel då? Ja, men att du svettas kanske den förstod inte det. Hej Google, kan du spela lite popmusik? Okej, vilken app vill du använda? Jag skiter i vilket. Spotify. Förlåt, vilken app? Spotify. Absolut, jag ber Spotify att spela popmusik. Nu kommer det. Nu ska det bli spännande. Varför tog jag pop? Du älskar pop. Fy fan vad dåligt. Där kom det. Popmusik, popmusik. Ja, låten heter typ popmusik. Vet du vad, jag har en grej som jag skulle vilja sätta mig ner och slå näven i bordet hos Polestar på. Vet du vad det är? Jag vet det faktiskt. Ja, alltså så här är det. Det här är en jävligt bra bil. Men de tar det här performance-grejen ett steg för långt marknadsmässigt tycker jag. För att de pratar så mycket performance. Det är Öhlins-dämpare, det är Brembo-bromsar, det är ditten, det är datten. Vilket gör att man jämför sådana saker. Man jämför fart, man jämför 0-100, man jämför ditten, man jämför batten. Istället för att bara konstatera, vet du vad, det här är en jävla bra bil. Det här är ingen BMW M3 till exempel. Nej, det är ju inte det. Utan det här är en vanlig bil. Som man går får att köra in, fort i jag också. får in hundarna i bak. Den går att köra fort, absolut. Men det är för mycket fokus på det. Det är inte gjort för att köra nej, fort. Nej. Tar man en Tesla med motsvarande pengar, samma stålar, så får du en snabbare Tesla. Exakt. Så enkelt är det. Ja. Även fast den här kanske är bättre chassimässigt och allt det här. Hade de tagit bort Brembo-bromsarna, hade de tagit bort Öhlins-dämparna och bara, vet du vad, det här är en jävla bra vanlig elbil.
så hade den förmodligen varit lite billigare. Ja, den finns att köpa så det finns Gör den det? intressant. Och vad kostar den då? Den är 60 000 billigare. Ja, det är 60. Ja, men du ser. Så vi kör ju det här super top of the line. Ja. Men den ska man inte köpa. Nej, jag tycker man ska köpa den vanliga. Pengarna. Ja, man ska spara pengarna för den blir bara stötigare Ja. och sen så får den en kortare räckvidd. Ja. Och den blir sämre alltså som bil. Som bil betraktat blir Ja. den sämre. Alltså, Så om man inte ska hålla på och köra skitfort spar på dina pengar landsvägar. och köp standardversionen. För jag Definitivt så. gillar inte det här performance-tänket med elbilar överhuvudtaget. Jag Ja, tycker det är det lite kan skit. jag göra. Ja, det kan inte jag. Men den här väger nästan 2,2 ton så den Ja, blir för ja. tung för att vara en Så att riktigt liksom bra tona prestandabil. ner det här prestanda och bara gör en bra bil. Eller? För det är en bra bil. Det är en bra bil. Det är en bra bil. Ja. Den är inte riktigt lika långt gånget vad det gäller räckvidd och förbrukning och såna här batteri. Alltså allt helt Och som sen Tesla. är det så här, ja, men- den är mer välbyggd. Sen kan jag börja så här och irritera mig på, fast jag är någon form av elbilsmotståndare nästan. Men kan man inte börja prata den här förbrukningen per mil istället för räckvidd? Är inte det rättvisare? Precis som man gör på en bensinbil. Jo, men det här är törstigare då än Teslan. Ja, men alltså man säger så här, den drar 2,23 kilowatt i timmen, eller vad säger man? Inte fan vet jag vad man säger. Kilowattimmar ja. Ja, alltså att man pratar sånt istället för att prata den går 48 mil, den går 53 mil, den går 73 mil. Jo, fast det är väl räckvidden Ja, men det- som är det man är ute efter egentligen då. Ja, men både För- ja och nej. Är det räckvidd Ja. man pratar om med en bensinbil då? Nej, för den går så långt som det är något problem och så kan du tanka den så att det går på okej en då. minut. Okej då. Men det är så, den här är törstigare, den är mindre effektiv än Teslan. Ja, Den tror jag har en officiell siffra på 17 ja, och Teslan någonstans på 16 ja. kilowattimmar. Men du har kört båda. Skulle du Ja. välja Teslan för den här? Som elbil ska jag köra Teslan, absolut. Ja. Som vardagsbil så känns den här mer gedigen Ja. och lite mysigare. Ja. Den har ju två jättebra grejer som jag gillar. Bra handtag som går att använda. Ja. Den har en baklucka som öppnar stort. Ja. Men det kommer en jämförelse mot Tesla snart. Vi ska testa- Ja, nu testar vi faktiskt bara den Jag här. ska testa Ja. mot Teslan. Jag tycker det är en trevlig bil. Jag får in hundarna i bak. Jag är nöjd och glad. Det är dags för betyg. Ja. Det blir ett direkt poängavdrag på grund av att det är en elbil. Och jag har precis tvärtom. Jag tror att en bil som jag gillar kommer nog kunna få åtminstone 2 poäng extra och den är rent eldriven. Ja. För det är faktiskt jäkligt korkat att köpa en vardagsbil som inte går på el. Det kommer kännas så jäkla korkat om 10 år att hålla på... Ja, men om 10 år har jag haft 76 bilar till. Ja. Vi tänker lite här och nu. Ja, men de här bilarna ska ju finnas. De lever ju i typ 15 år till. Och så ska vi köpa bilar som är vardagsbilar som inte är elbilar. Det förstår inte jag faktiskt. Nej, men det är Nej. mycket du inte förstår. Ja, du Ja. med. Vad ger du den för betyg? 7,5. Den är alltså väldigt trevlig. Den är för sporten med det här paketet. Men den är och inte riktigt 100 framme på alla elgrejer. Framförallt om man ska köra bilen på långfärd så är ju Teslas nätverk av laddare helt överlägset. Ja. Och där ligger de under ordentligt. Och det är det kanske det sämsta med den här bilen. Att de inte har jobbat med nätverket. Så att som långfärdsbil så är den sämre än Teslan på många punkter. Men som vardagsbil så tror jag att den är trevligare och enklare att leva med. Ja. 7,5 säger jag. 7,5. Då säger jag ska ge den här ett ganska högt betyg. Jag tror det. Det känns så. Jag ger den en 5. Och det är jävligt generöst. För att vara För Peder att vara, Karlsson. för att vara en vanlig bil med el. Ja. Så det är ett toppbetyg. Ja, det är den. Ja. Gårdpol har i topp nu. Ja, den ligger Den bland ligger de bästa. i- Ja, det gör Ja, den det gör faktiskt. Jag gillar den. Och jag gillar... jag tyckte den var rolig att köra på banan. Den var, det. liksom, den var lika skojig nästan som Panamera. Nej, inte riktigt. Nej, det var den inte. Men den var ändå mysig. Den var Men väldigt jag trevlig. stör mig samtidigt på det här performance-snacket. Behåll en vanlig bil, öka räckvidden, gör såna här normala saker. Istället för att ha Brembo-bromsar och Man behöver ju inte ölinstämpare. det på det här. Nej, Alltså, det är en vanlig bil. Ja, det är en vanlig Det är en vanlig bil som man ska åka till jobbet Lite med. dyr. Alltså Ja. den är för dyr för vanligt folk oftast, tror jag. Ja, men det är väl alla elbilar? Nej, Jo. inte alla. Nej, Jo. då. Vilken är... E-upp är inte för dyr. Nej, men det är å andra sidan kan ingen åka i.
Bra betyg. ID3 kommer bli alldeles bra prissatt med rabatter och alltihopa. Kommer det vara, så det kommer vara bättre ekonomi att köra en ID3 än en vanlig Vad är Golf. en ID3? Det går Volkswagens nya elbil. Ja, men varför pratar du om den nu då? Du pratar om någon elbil som Jaha, inte är för ja, det har för gått dyr. vidare Ja, redan. du hänger inte med. Du, jag tycker vi nöjer oss så Ja, det gör och vi. går Och vidare. ser vi fram emot duellen mot Duellen Tesla. mot Teslan, ja precis. Den kommer. Ja, vi säger så helt enkelt. Peace out.